Ja, så mina damer och herrar, då ska jag försöka göra en enkel swept boss base. Och den fungerar som så att där behöver vi två stycken sketcher. Jag kommer börja här med att rita upp någonting på mitt top plane. Och i det här fallet så kommer jag göra någon form av bockad, inte plåt, men vi tar någon form av stång som vi kommer bearbeta. Jag lägger ut det till grundläggande mått. Jag kommer göra en sketch och sen kommer jag radier externt på en annan. Ni kommer få se vad det innebär. Sådär, nu har jag en sketch. Men jag vill kunna lägga fillets på den här, för vi behöver ju ha någon slags bockradier när vi bearbetar. Så då kör vi en sketch. Kör den här även på topline. Nu väljer vi convert entities. Den, den, den och den. Tar över. Så går jag in och så kör den här sketch fillet. Vi kan bocka den med 20 mm radie. Sådär. Och det fiffiga är just nu, då vi har tagit och gjort det här i två sketcher, så kan jag gå in i den första sketchen. Så ändrar den här till exempel 100. Då följer den andra automatiskt med, för det är en converted entity. Hom. Men nu ska vi ha själva tvärsnittet, då ritar vi upp en sketch här. Då vi ritar upp den så här kan vi göra. Om vi säger att vi har ett stångmaterial som är 5 mm här. Så är den 10 där. Bra. Nu har vi tillräckligt mycket för att kunna göra en swept boss base. Då går vi in features, swept boss base. Då ska jag välja först tvärsnittet. Bra. Sen ska jag välja den som är guide och det är då min sketch 2. Då kommer den här ta och köra ut den där. Nu finns det massor mer av funktioner i den här funktionen. Till exempel guide curves och en hel del andra saker. Det kommer inte jag visa idag, utan jag ville bara visa upp det här med allra mest grundläggande. Så där ser det ut. Om jag nu vill ta och förändra den, då får jag två sketcher här inne. Och då kan jag gå in här så att jag tar den här. Jag kan förändra den här. Vi tar och byter bort den här. Ja, vi tar bort den här. Så väljer nu istället att göra en sån här. Trycker vi ut och då kommer den förändras på det viset. Det här är en väldigt kraftfull funktion, men den kan vara något svår att bemästra. Den har negativa avtryck, det är swept cut, då kan man skära spår på det viset. Den är inte alls speciellt dum. Då så, tack och hej!